Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna Benefits adventskalender som de har gjort till en 24 luckors adventskalender i år. Och den här kostar, jag köpte den på Kicks för strax över 1700 kronor. Och jag hoppas att det betyder att Benefit har tagit åt sig lite av kritiken från senaste åren, för de har gjort väldigt mycket same. Jag hoppas att det här betyder att vi kanske får lite fler storlekar, alltså större storlekar, och lite mer varierat än vad det har brukar varit. Och jag är väldigt taggad. Jag köpte den här som sagt på Kicks. Den finns att köpa på Kicks nu, så jag länkar den här nedanför om ni är sugna. Den kommer säkert också att finnas på Sephora och sådär som vanligt om ni är sugna på den. Men det här är i alla fall Benefits adventskalender. 1700 spänn, I'm excited. Jag vet inte riktigt vad jag har för förväntningar. Det är väldigt, väldigt, det är typ som en gullig liten låda i år. Den hade ju då den där sliven som jag slet bort. Vi ska se. Åh! Okej, gud vad fin på insidan. Så här ser alltså kalendern ut på insidan. Och det är som sagt en 24 luckors adventskalender i år. Det brukar inte Benefit ha, eller? Jag är lite osäker på nu om de hade det förra året. Jag försökte satt här nu, för jag har lagt bort min telefon nämligen. Och jag satt här och frysade på... Lord have mercy, I'm sorry. Jag måste ta upp den där jäveln som jag slängde iväg åt helskotta. Och ni vet att jag hatar att pausa i de här videorna. So I'm not doing it! Ah. Here we go. Jag vill inte att ni ska tro att det är något fuffens som pågår i de här videorna. Nämligen därav the not cutting. Ah, ja, skitsamma. Wow. Hoppas att den här är bra. Jag gillar verkligen Benefit. Jag tycker Benefit är ett riktigt härligt bra märke. De förtjänar verkligen en win på såna här grejer tycker jag. De har gjort några år jättebra. Några år gjorde de så jävla bra julkit också. Which I'm excited. Nu skiter vi det. Jag har köpt den på Kicks. Den är länkad nedanför. 1700 spänn. Låt oss se vad Kicks, eller låt oss se vad Benefit erbjuder för 1700 spänn. De börjar inte jättestrongt, men det är en Benefit The Real Magnet Mascara i ministorlek. Och jag gillar verkligen i stort sett alla Benefits mascaror. Några är bättre än andra. Min absoluta favorit vattenfasta mascara genom tiderna är Bad Gal Bang. Den vattenfasta, den är svinigt bra. Det här är The Real Magnet som är en av deras senaste mascaror. Och Benefit har satan många mascaror i sitt arsenal. Alltså jag fattar inte. Men I don't have to fat, I think. Lucka nummer två. Gud, den här kommer, det kommer bli kauseluringen här. De kommer flyga. Oj, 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 de börjar redan. Och gud, 12 har inget is knappt, känns det som. Oh, jag måste stoppa tillbaka. Då blir jag så stressad. Eller ska jag bara slänga dem åt helvete? Lucka nummer två. Öppna åt alla håll. Och nej, jag slänger dem åt helvete. Ut med dig också, ettan, så jag slipper varg på dig sen. Vi har en borste. Det här är deras travelborste. Som man kan ha med sig. Jag har en sån här som jag fick när de lanserade sina nyaste färger på blush och sånt. Den här är bra, speciellt om man vill ha en skyddad pensel i sin typ handväska och så. Ja, jag är inte typen som har massa smink i min handväska förutom läppprodukter. Så jag kan inte säga om det kommer komma till jätteanvändning, men gulligt. Det finns värre saker att få. Vart är nummer tre? Eller har vi redan öppnat tre? Nej. Gud, jag börjar redan att vimla, hörni. Där, under fyran. Jag tittade på fyran och sen tittade jag något annat håll. Den var väldigt gullig. Sen har vi en mini utav deras 24 hour brow setter. Det är deras genomskinliga bryngelé. Den är kanoners faktiskt, den är riktigt bra. Jag skulle våga påstå att den är i alla fall i topp 3 av marknadens bryngeléer, kanske till och med den bästa. Men jag vet inte, jag använder inte så jätteofta traditionella bryngeléer längre. Jag är en vax kind of girl. Men kul, den är riktigt bra. Fyran var ju här nere, gud. Jättefin kalender. Wow, it's so pretty. Four, we have something super small. What is it? Plush tint. Kolla vad liten den är. Den är så liten! Ja, ah, det är alltså deras tint. Det kunde jag ju ha fattat. Jag bara, plush tint, vad är det? Men det är alltså deras... De har ju Benefit, är ju kända för sin Benetint. Det vet ni kanske. Men det är alltså tint på huden som inte direkt... det blir helt enkelt en färggrej på huden. En minibabis. Jag var verkligen... En liten bebis. Jag hoppas att det kommer några stora saker här. Snälla.
då kan det bli jättebra. Förväntar mig inte en, för 1700 från ett märke förväntar jag mig inte många fullstorlekar, men i alla fall några stycken. Hoppas jag verkligen på. Lucka nummer 5. Bad Girl Bang. Här har vi då ytterligare en minimaskara. Det är Bad Girl Bang som är då deras kanske tredje sista mascara. Gud, de har så många mascara nu. Det känns som att de släpper mascara varje år typ. Men deras Bad Girl Bang är jättebra. Bad Girl Bang Waterproof är marknadens bästa vattenfasta. Den går ingenstans. Du kan gråta, du kan bada, du kan... Wow, den är så bra. Sen då? Jag vet inte ens vad vi var på. 6 måste det vara. Åh, den här lite större lådan. Snälla, en stor fullstorlek nu. Ooh, it is. Det här är deras Fluff Up Brow Bags. Det här är en av deras nyaste brynprodukter faktiskt. Och den här är bra. Har man lite mindre bågstyriga bryn än mig. För ni ser, de här är helt ofärgade. Och jag har inte gjort någonting med dem förutom att plocka lite runt här borta typ. Nere på ögonlocket typ. Mina är så här grova, tjocka. Det ser ut som pubishår, så tjocka är de liksom. Och jag har, de liksom, det räcker inte med ett så här fluffigt vax. Däremot om man har lite finare hårstrån, alltså de är lite mer medgörliga, då kommer ni älska de här nu. Jättefina, de blir inte så hårt och crusty som det blir av många vax. Och en fullstorlek, which we really like. That's what I wanted. Su. Bronzer! Jag vet att vi inte älskar att få bronzers i adventskalendern, men det här är Shula ifrån Benefit och det är en... Har vi förpackningen? Åh nej! Det här är alltså miniförpackningen numera. Kartong. Ajaj! Är den här magnetisk? Det här, alltså jag fattar att man vill gå ifrån... Jag fattar att man vill gå ifrån plasten, men det måste finnas bättre. Du vet att det här är inte en liten produkt som du kommer ta slut på en vecka. Den här kommer du ha i din sminkväska här ett halvår. Det är ändå 2,5 gram, det är mycket för att vara en bronzer. Och den här kommer att bli, den här kommer, bara den här flörpen kommer att gå sönder på en vecka. Okej, oavsett i alla fall, jag älskar Hula ifrån Benefit. Den är så himla bra. Och det är en sån här produkt som jag tycker typ att folk borde testa. Så jag gillar det, även om jag inte älskar att få bronzer sig, så älskar jag att få Hula, för den är nice. Åh nej, ändå att den är i kartong liksom. Nej, jag vet inte. I don't know man. Den tidigare i alla fall hårdare kartongen som de har haft är i alla fall lite durable liksom. What the... nu börjar det. I 8:an så har vi Fanfest som är deras nya mascara. Mascara, alla är nya. Men Fanfest släpptes bara här. Jag har inte ens testat den, jag har en fullstorlek hemma. Men jag har inte ens testat den. Så ny är den. Det kommer i, jag ska spela in en sån här typ testa nytt smink från Sephora video snart typ, tänkte jag. Och då tänkte jag att jag skulle ha den där med. Spännande. Vad är det ens på? 9. I'm scared, baby duba. Åh, en mini baby tint. Benny tint, sa jag baby tint. Det här är den minsta Benny tinten jag har sett. Jag vill säga att jag är medveten om att den här jäveln kommer att räcka sjukt länge. Alltså, det här är så bra och så härlig produkt. Men den här är så jävla liten alltså. So small. But I love you, boo. Perfekt när man ska resa, men I don't know man, it's very small. 10. I, nu kan det vara 10. Börjar jag bli sjuk, jag hoppas verkligen det. Jag blev hostig ikväll. I 10 så har vi Their Real Beyond Mascara. Och det här är återigen mascaror, onekligen är ju Benefits grej. Och det här är ju bra, du kan hitta din favorit och du kan testa alla och så. Men vi är liksom på lucka 10 och vi har 4 mascaror. I don't know about you guys, but I don't go through that many mascaras. Alltså jag dundrar inte genom mascara på det här sättet. Men om man verkligen gillar att testa mascaror, antar jag att det är super nice. Jag vet inte. 11. I 11 så har vi, vad gullig den är. Ändå, alltså, jag har ju en förkärlek för små produkter, alltså för de är så gulliga. Det här året så... Alternativt i slutet av förra året, men jag tror att det här året, så gjorde Benefit om hela sin hudvårdsrange. Det är alltså The Professional, alltså ni vet, de köper den där professional grejen rakt igenom på massa grejer. Men vet, de gjorde om sin hudvårdsserie. Och det här är deras clay mask. Den här serien, oj,
Vad gullig den var, lila. Den här serien är liksom inte riktigt gjort för mig. Ni vet att jag är torr, jag har lite eksem, jag jobbar mycket med lyster och bouncyhet och fuktnivåer i huden. Och hela den här är väldigt så här djuprengörande, exfolierande, shushu, passar nog antagligen mycket, mycket bättre för en oljeperson om man vill testa Benefits hudvård. En del torra eller normala hudtyper kanske skulle tycka annorlunda. Det är så sent, Margareta, nu får du ge dig. Ja, de kanske hade tyckt annorlunda. Men jag är inte, de är inte gjorda för mig, tycker jag. Men jag var väldigt gullig. Ja, och jag gillar också att de är en liten sån här till, för den här är enkel att tvätta, sen ska man fylla på från sin stora sen om man ska resa någonstans. 12. Åh, vi har en till, vi har en blush. Vi har fått deras Terra i mini. Och det här är alltså ett det här är ett blush som är väldigt rostigt. Jag skulle gissa att det finns en del människor som skulle kunna använda den här som en bronzer också, som behöver den här rödheten, men jag vet inte om den är mörk nog då. Men hur som helst så är det Terra. Och det här är samma sak här. Jag gillar att det är den här storleken på blush och bronzer. Det här dock är jag orolig över, att den här kommer inte hålla. Och det gör mig lite ledsen. Det här är en jättefin färg. Jag tror att jag har den här i full storlek. Och det är bra. Den stora grejen är ju dock om jag kan pluppa ur de här och de är magnetiska. Då har vi en annan fråga helt. Och det kanske det är. Det kan inte jag svara på. De kommer vara väldigt lätta att dipotta i så fall. 13 är också den här. Stoppen. Nu är vi snart halvvägs. Nej, vi är halvvägs nu. Oh, en till. Okej, vi har fått Shelly. Det här är en av mina favoriter faktiskt ifrån blushen. Den här är så fin på min complexion. Det här är Shelly, det är en satin finish. Alltså den är inte riktigt skimrig, den är inte heller riktigt matt, utan det är satin finish. Korallfärgad. Ganska ljus korallrosa. Och den är jättefin, jag älskar den på min hud. Jag har definitivt den här i full storlek, jag har använt den ganska mycket innan. I like it a lot. Kul ändå att vi får lite sånt där. Det har vi inte fått så mycket i kalendrarna tidigare. Alltså någon mängd av puderprodukterna. Och det är verkligen här, förutom brynprodukterna, så tycker jag att det är basprodukterna där Benefit verkligen, verkligen, verkligen skiner liksom. Så det tycker jag är kul att de har tagit med. Behöver sockerbomba lite så att jag håller mig vaken här nu, Missy Nassa. Lucka nummer 14. Nej. Jo. Där har vi också en tint igen då, eller? Benefits Splash Tint. Oh, det är den superröda. Mm, luktar så gott. Very small, but very cute. Jag har inte upplevt att vi har fått så mycket såna här typer av luckor förut. Så det känns som att de verkligen har tagit nya tag och testat något nytt. Och det här är ju såna här kalendrar som är ett märke. Man måste ju verkligen vara intresserad av att testa märket för att det ska bli värt det. Liksom. Ja, Margareta, du kan gäspa. Gäspa på din egna jävla tid, Margareta. Det är vänskalender tid här. 15. We got a full size! Vi hade en full storlek av Roller Lash. Och det här är ju... Det här måste la vara deras bästsäljande mascara, tror jag. Den har en silikonvån som är jättetrevlig och väldigt separerande. Mm, verkligen bra. En av de bättre ifrån Benefit, tycker jag. Vi har ändå fått... Vi har två fullstorlekar. Mascarorna är halvstorlek. Och de här är i fruktansvärt bra storlek. Så... I kinda like it. 16, här är en till i kartong då, man känner på dem nu. I 16 så har vi en till rouge och vi har Willa. Det är en jättekall mauve typ. Är jättefin också. Kommer passa så fint i höst. Just att den är den här kall och det ser ut, ni vet, som det här gulliga, du vet, när man har varit ute typ i kylan, i vinden. Och du vet, man är så här rosig verkligen av kylan. Det är den här looken man får den här. Och det är jättegulligt. Och kartongen behöver jag inte gnälla på igen, såklart. Men jättegullig färg. Så jag gillar den jättemycket. Den kommer också passa på mycket, mycket, mycket fina, eller många olika hudtoner och färger. 17. Oj, det var det minsta jag sett. Det här är lilla, lilla Gimme Brow. Och Gimme, vilken färg vi fått då? 3:an. Ja, det är den som kommer passa på de allra, för allra flesta. Gimme Browen är en brungelé med små fiber i sig. Och de är så, den är så bra. Det är den bästa fiberprodukten till, alltså
vad fibrerna gör är ju liksom att ge fyllighet till brynen så att det ser ut så att man har mer hårstrån och så. Svinbra. Och färg nummer 3 kommer passa extremt många människor. Kanske inte den allra blondaste. Och kanske inte alltid i alla fall den allra liksom mest svarthåriga. På mig till exempel, till min nya hårfärg, så skulle jag säga att den skulle funka bra. Men om man vill ha väldigt markanta bryn så skulle den vara lite ljus. 18 är vi på. Aha, det var en låda här. I lucka nummer 18 så är det en till hudvårdsgrej. Och det är deras The Professional Tight and Tone Pore Refining AHA och PHA Toning Foam. Så det är alltså deras det är deras toner. Vi har fått den där i en annan kalender. Jag kommer inte ens ihåg vilken det var. Jo, det vet jag visst nu förresten. Spännande produkt, inte för min hudton, men spännande för jättemånga andra. Lite ASMR. Okej, jag ska sluta. Jag är trött. Vi har fått en baby. Det här är verkligen en baby av deras Super Setter. Det här är en jättebra sättningsspray. Jag tycker bara tyvärr att den är lite för dyr. Alltså det är verkligen en av de bättre på marknaden. Men den är också ganska mycket dyrare än kompisarna som är lika bra, ni vet. Eller Cosmetics, Urban Decay All Nighter och så vidare. Jävlar vilken gullig sättningsspray dock. Den här kan jag säga att jag 100% kommer att spara och fylla på. Och den är superbra. Det är bara det att den är ganska mycket högre prissatt än mina favoriter. Så därför har jag liksom inte blivit en favorit. Det är julafton. 20 då. Vi har fått ytterligare en fullstorlek och vi har fått Professional. Det här är ju Benefits absolut bästsäljande produkt. Ingen snack om saken. Det är liksom originalet när det kommer till pore filling primers. Alltså att få huden att se slätare och rakare ut, förstår ni vad jag menar? Mindre textur, så är liksom det här allt. Den är också oljekontrollerande, jättebra på till exempel näsan om man tycker att sminket glider av eller man blir väldigt oljig där väldigt snabbt. Och det här är fullstorleken och det är så kul. Den här är absolut inte för mig, men den är jättebra för alla som har mycket textur eller vill hålla oljorna at bay. Samtidigt som den inte torkar ut huden, vilket jag tycker är väldigt viktigt då att poängtera, för att den går att använda om det är torrare. Alltså när man har mycket problem med porerna så handlar det ofta om att man har en hög oljeproduktion. Och jag har ju inte en hög oljeproduktion och därför är mina porer ganska små. Förstår ni? Eller de ser ut som att de är ganska små. That's what I'm saying. 21. Vi har också fått en superbabys Precisely My Brow Pencil. Varför har de gjort dem så fula? Du vet, förut var de här, du vet, de här är jätteglansiga och silvriga i full storlek. Oj, det är inte ens något lock på den här. Var det inget lock i den där? Det måste jag kolla sen. Det här är i alla fall färg nummer 4. Det är deras ultrafina brow pencil. Och originalen är som sagt silvriga och jättefina. Här har man bara tagit vanlig grå plast. Det gör att de ser ganska billiga ut alltså. Men jag fattar inte varför inte något lock. Jag måste ha slängt iväg locket. Det finns ju inte chans att den inte var där i eller. Ja, Precisely My Brow i färg nummer 4. Också en väldigt universell tåpfärg skulle jag säga. 22. Vi har en sista kartongbalash. Och det här är deras Krista. Och den är också fin. Den är lite mer poppig. Alltså den är lite mer tjut. Jag skulle säga att det här är mer av en sommarfärg, i alla fall för mig. Jag är mer en Willa kind of girl så här års liksom. Men jättefin. Jag älskar att vi fick 5 stycken utav de här blushen. Det är verkligen den stora höjdpunkten i den här tycker jag. 23, vad har vi i 23? Vi har baby primer. Vi har deras light primer. Alltså för de som tycker att den här är lite för tung, så har de också släppt en light professional. Och vi har fått en sån liten i 7,5 ml. Och sen ska vi då kolla vad det är i 24. Jag hoppas verkligen att det är en fullstorlek här i. Då skulle jag bli så glad. Då skulle jag med gott samvete kunna rekommendera den här. Det är det inte, men det är i alla fall en trevlig produkt. Det här är deras Good Up eller Good Clean Up Pore Purifying Foaming Cleanser. Och den här är jättetrevlig. Det är en rengöring som sagt som löddrar upp ordentligt. Hade den här varit fullstorlek, den sista produkten, vilken produkt den hade varit, till exempel setting spray eller så i sista luckan här, då hade vi slagit på ett riktigt stora trumman liksom. Det som jag tycker gör att den här kalendern verkligen är bra, det är att vi får 5 stycken av de här minisarna. Oddsen att du går igenom en större storlek än sån här, det är inte stort alltså. Här är du kittad. Du får också en fullstorlek både brow wax och mascara, vilket jag tycker är goals. Samtidigt som vi bjuder in större delen av deras sortiment.
För jag tycker att det här faktiskt är en riktigt fin kalender. Det är inte marknadens bästa, men är man sugen på Benefit så är det här ett otroligt bra startskott för att testa Benefit. Här finns det jättemycket som jättemånga av er kommer att tycka om. Och det vet jag verkligen. Hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm inte bort att lämna en kommentar här nedanför vad ni tycker om den. Vad var bra? Vad kan de göra bättre? Alla de där grejerna. Och glöm såklart inte bort att prenumerera om du gillar vad jag gör. Jag gör ju också resten av året skönhetscontent, vloggar, jag är rolig om jag får säga så själv. Så jag tycker definitivt att ni ska stanna kvar på kanalen, så tryck gärna på prenumerationen. Tack för att ni kikade idag, så ses vi igen i min nästa video.